Det har ett ganska så besvärligt väderdygn framför oss här under söndagen med ymnigt snöfall i norr klass varning för stora snömängder i Norrland, uppemot 2 decimeter lokalt. Vidare söderut även snö, snö som övergår i snöblandat över Sveland och regn över Götaland. Där det kan komma ganska stora regnmängder under dagen som vi ser på kartan. Det kommer också att vara blåsigt, framförallt i Lapplandsfjällen, men även längs våra kuster med tidvis mycket hårda vindbyar.